Jakob, på plats med laget i Mannheim. Du anslöt i söndags och tränade ett pass med laget då, kört ett pass nu. Hur känns det? Jag var snabba ryck och kom in i gruppen bra tycker jag. Tagit hand om en bra, så att, det är väl riktigt bra tycker jag. Hur reste idag? Hur har den varit och hur kändes isen och hallen här? Jag har varit lite tajt med förseningen där, men löste sig bra. Och, skön is, skön hall och bra inför morgon. För de som inte har koll på dig då, vad är du för typ av spelare? Vad kommer du tillföra till Frölundas spel? Jag är väl en hårt jobbande över banan och har lite offensiv som jag förhoppningsvis kommer få utdelning bra här. Och med en bra omgivning här, så att det är bra start imorgon tror jag. Då är det match imorgon som sagt, det är åttondelsfinal som du kliver in i CHL. Vad har du för förväntningar på matchen? Det ska bli kul. Det känns som det är mycket folk här, stor arena och bra tryck, så det kommer nog vara fight direkt från första nedsläpp, så det gäller att vara redo och få en rolig match. Du kommer in, tränar två träningar, en morgonvärmning imorgon, sen är det match. Vad är viktigast för att komma in i laget och vara med och vara redo för match för dig? Det är väl främst bara ut och köra tror jag. De har ganska strikta linjer, så det är lätt att rätta in sig där och bra i kedjan där och bara rygga på dem, och så blir det något fel så rättar de till det på en gång, så att det känns väl som att bara släppa på handbromsen och köra. Vad vill du se av dig själv ute på isen imorgon? Men framförallt våga och ha kul där ute och njuta och se möjligheten bara. Det är det som ser min chans imorgon. Tack så mycket.